Rasmus, du har gjort ett borta derby mot Hammarby tidigare. Vad minns du från det? Nej, bra tryck, bra atmosfär och en ganska bra fotbollsmatch. Så hoppas vi vinner den här, bara inte att den här slutar rättet som sist. Vad talar för att AIK kan gå ut och vinna? Våran starka defensiv och våran offensiv också väldigt bra. Så håller oss kompakt och så hoppas vi kan hitta några kontringar och ha bra anfallsspel och vinna på det. Hammarby har ju vräkt in mål. Vad känner ni där bak? Blir farligast? Nej, vi gillar att ha mycket boll, precis som oss. Så det gäller ju att vi har bollen mer än dem, så kan de inte anfalla så mycket. Men vi är väldigt trygga med vårt försvar också, så att det känns ganska tryggt inför den här matchen. Vad har du för förväntningar och tankar kring tabelläget och sådär, att det är ettan och tvåan som möts? Nej, det är ju en toppmatch, så är det ju. Men man ska ju inte gå och springa runt och tänka på det. Det är egentligen vilken match som helst, fast det är ju derby och betyder mycket för klubb och supportrar och sådär. Så vi ska göra allt för att vinna. Finns det någon slags extra nervositet eller taggning när man vaknar på morgonen? Nej, det är bara kul. Kul med sån atmosfär. Så det är... Jag personligen blir ju inte nervös, så jag ser bara fram emot det. Du gjorde ett riktigt bra derby mot Djurgården senast. Vad minns du från det? Nej, vi spelade väldigt bra och så fick jag glädjen av att göra ett mål och var nära på att göra till. Så det tar jag med mig inför det här derbyt och försöker göra mål igen. Hur har träningarna varit här senaste dagarna och sen senaste matchen? Ja, de har varit bra. Vi har vilat och så har vi kört lite 11 mot 11 och smålagsspel. Så det har varit bra tryck på träningen.